Okej, ska se om vi kan filma lite. Här kommer man då in genom huset. Eller genom dörren. Och här är det då ett rum som vi antagligen skulle ha som matsal. Så. Och sen går man vidare. Här till höger kommer ingången till garaget då. Rakt fram kommer man till köket. Och vi vill ha granit, vad det nu kan heta. Sådana, jag vet ingen aning om vad sånt här heter på svenska. Men i alla fall så är det ganska höga skåp och sådär. Och vi vill ha sån här sten på. Det här heter granit. Det kanske heter granit på svenska. Här skulle vi väl ha vardagsrum, soffa och sådär. Och där kommer man ut till baksidan. Så svänger man lite här. Då har vi ett område som skulle vara perfekt för mig och Greg. För mig. Att ha datorer och sådär. Sitta och arbeta. Till höger. Vänta, vi kanske ska backa lite för det fanns ett badrum här. Här finns det ett badrum. Och det är till de här två sovrummen här nere. Och då till höger här så har vi ett sovrum. Till ett av barnen. Och så garderob såklart. På andra sidan så har vi ett till sovrum. Med garderob. Och sådär. Det här är själva master suite. Det som jag och Greg skulle ha. Och då har vi en walk-in closet. Här som är ganska stor. Och sen badrummet ser ut så här. Och då skulle vi uppgradera så vi får granit där. Vad fan det heter där också. Dusch. Separat dörr för toalett. Och sen ett badkar. Sen så har vi då en övervåning. Och så här när barnen är små så skulle vi nog ha det som typ gästrum. Oj, ursäkta, jag har en bebis här. Man har gästrum när svärföräldrarna eller mormor kommer ensam på eller vem som helst. Här uppe. Ska du visa nu eller? Nej, försiktigt. Ska du visa? Mamma filmar. Ska du visa mamma rummet här uppe? Kan du öppna dörren här? Vad är det? Ett förråd bara. Hur en garderob. Och där har de grejer. Jag vet inte vad det är. Det är nog förråd. Kom. Får du visa mamma här då? Får visa mamma. Först så finns det ett litet rum här där man kan sitta. Och sen här skulle vi väl ha då säng. Till de gästerna här kan man ha en liten fransfönster. En walk-in closet. Kan du öppna badrummet? På tappen, Nikolas. Dusch. Handfat. Toalett. Fönster ut. Så. Så här uppe kan man ju då eventuellt skärma av här. Så man kan ha två barn sova här uppe. Vi snackar senare när barnen är lite större. Så ser det ut i alla fall.